Hej på er, jag heter Sven Kallenberg och är 57 år gammal. Driver Tollebols gård i norra Dalsland, strax utanför Åmål. Där vi har grisuppfödning med 150 suggor och cirka 3000 årsvin. Jag driver företaget tillsammans med min dotter och hennes man. Och vi har också 170 hektar åker där vi mest odlar spannmål till grisarna. Växtodlingen är konventionell. Och vi har också ungefär 100 hektar skog som skapar sysselsättning. Tidigare så har jag varit politiskt aktiv i Åmåls kommun. Jag var oppositionsföreträdare under 4 år och har suttit med i kommunstyrelsen och en del utskott, bygg- och miljönämnden. Och vet ganska väl hur länsstyrelsen fungerar. Om jag blir invald av stämman i styrelsen så får ni en ledamot som intresserar sig för arrendefrågor. Jag är nämligen ledamot i arrendenämnden i Göteborg. Jag vill också fokusera på lantbrukets långsiktiga lönsamhet, för utan det så har vi ingen framtid.